Hej och välkomna ska ni vara till nyhetssamtalet på Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson. Domen har nu fallit mot tre män som står åtalade för att ha varit inblandade i mordet på 12-åriga Adriana i augusti 2020. Samtliga tre av dessa dömdes till livstidsfängelse, inklusive gängledaren Michael Johanna. Detta är den senaste av flera domar den senaste tiden där mordåtalade personer har dömts till livstidsfängelse tillsammans med Tove-målet och mordet på 8-åriga Tintin. Men är detta en ny trend som vi ser i svenskt rättsväsende, att man börjar ge sig mer hårda straff och kännbara straff för grov våldsbrottslighet? Och med oss för att kommentera detta har vi den före detta polisen Conny Andersson. Varmt välkommen. Tack så mycket. Tack. Hur upplever du att det är någonting unikt med mängden utdömda livstidsstraff som jag sett av den senaste tiden? Det är en trendförändring. Och jag tror vi har ingen annan möjlighet och alternativ. Vi måste se till sanningen vad som pågår i vårt land. En enormt ökad kriminalitet och en brutalisering också. Och de här målen du berättar om, det är ju ett otroligt brutala mord som upprör ju faktiskt allmänheten. Så kravet är ju framförallt inte kanske alltid bestraffa, utan det är stoppa dem att fortsätta att begå brott. Tänk på den här polisen som blev mördad nere i Göteborg. Mm. Där var ju den gärningsmannen, han var, tror jag var 17 år, 18 år. Någonting sånt. Ja, och han hade ju tidigare knivhuggit en människa nästan till döds och liksom blev utsläppt. Och då hade man kunnat kanske förhindra det här mordet på den här polisen då, om man hade gjort rätt åtgärder. Så jag tror att det är en desperation för rättssamhället att sätta ner foten och framförallt hindra de här notoriska gärningsmännen att fortsätta begå grova brott i Sverige. Mm. Du nämnde ju att de här målen som jag tog upp har upprört allmänheten väldigt mycket. Och de har fått extremt mycket uppmärksamhet i media. Mm. Så när jag tänker på Tove-fallet. Kan det ha påverkat någonting i domstolarnas beslut att det har varit ett stort tryck från samhället att ge hårda straff, eller att det är det resultat av en ny policy inom rättsväsendet? Jag tror att det sitter ihop det här, och domstolarna styrs av medierna och det allmänna rättsuppfattningen, och det så ska det vara också. Jag menar, det finns en lag, en principriktning som lagen liksom reglerar både polis, åklagare och domstolar. Men så finns det här liksom hela plattformen utav moralisk värdering. Vad som är okej, vad kan vi acceptera? Och det är klart att de här domarna som ta de här besluten, de ser ju också vilken svårighet det svenska samhället har. Vi har ju liksom rekord i sprängningar, skjutningar, i mord, överfall, våldtäkter. Så jag tror att på individnivå också så syns det här hos enskilda tjänstemän. Att man vill åtgärda det på något sätt. Ja, precis. Man vill göra någon form av insats i alla fall. Ja. Mm. Och du som före detta polis, är det någonting du har noterat hos den svenska poliskåren utöver alltså domstolarna som har gjort det möjligt för de här målen att ros i land och att man kan bestraffa de här mördarna? Ja, alltså tyvärr så har ju den svenska polisen blivit utsatt för en sån nedmontering. Och kanske inte materiellt, polisen har fått mer utrustningar och mer teknik sådär, men framförallt moraliskt. Så är ju många poliser idag, de är ganska uppgivna över sitt arbete och tror på att samhället kan faktiskt leverera domar i det här fallet. Så ja, alltså det är en lång väg, tror jag, tillbaka till att återfå polisens självkänsla och drivkraft och ambition. Mm. De här livstidsdomarna som vi har sett nu, tror du att det kommer ha en effekt på den pågående våldsvågen och den organiserade brottsligheten i Sverige? Eller krävs det andra insatser för att komma till rätta med det? Jag tror absolut inte det här kommer påverka brottsligheten. De här brottslingarna, de här kriminella människorna, de lever ju och är medvetna om en effekt. En vidkännande av straff och domar. Det ingår i deras vardags, kan man säga, bedömning. Vad får jag för belöning när jag gör det här brottet, och vad finns det för risker hela tiden? Så det tror jag absolut inte påverkar.
Utan åtgärder måste ske på ett helt annat sätt. Och jag jobbade ju tidigare när den här närpolisreformen skulle expanderas. Och där var det att jobba förebyggande. Och tittar man på polislagen så är det det viktigaste. Det viktigaste en polisverksamhet ska göra ska jobba förebyggande. För sker brott då har polisen misslyckats. Och det här förebyggande arbetet måste vi återta tillbaka. Att skapa relation mellan poliser och de boende. Och för att tillsammans kunna stoppa och förebygga brott. Mm. Mm. Tack så jättemycket Conny för att du var med oss idag och gav dina värdefulla kommentarer och analyser av det här händelseförloppet som jag sett den senaste tiden. Och jag vill rikta ett stort tack till er tittare som har varit med oss idag. Fortsätt att följa Frihetsnytt för fler uppdateringar med nyheter och kommentarer på dagsaktuella händelser. På återseende! Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!